När man gör area-beräkningar, då måste man ofta göra avrundningar. Och nu ska vi titta på hur man gör det korrekt. I den här rektangeln så har jag kallat den ena sidan för B. Och den andra sidan har jag kallat för H. Där B står för bas och H står för höjd. Men egentligen så är det bara att B står för den ena sidans längd och H står för den andra sidans längd. När vi nu beräknar arean så tar vi basen gånger höjden som då är 8,3 gånger 5,5. När vi beräknar de här två talen, alltså multiplicerar de här två talen med varandra, så blir svaret 45,65. Enheten här blir kvadratcentimeter, vilket innebär att det får plats 45,65 sådana här kvadrater med sidan 1 cm i den här rektangeln. Det här värdet måste nu avrundas, men vi väntar med att göra det för att se hur vi gjorde när vi beräknade omkretsen och avrundade det svaret. När vi beräknar rektangens omkrets, då adderar vi alla sidor med varandra. Alla de där talen tillsammans är 27,6 cm, vilket då är rektangens omkrets. Regeln nu när det gällde noggrannheten i det här svaret, det var att vi tittade på antalet decimaler som mätetalen hade. Det är då noggrannheten i mätetalen. Sen letade vi efter det mätetal som hade minst antal decimaler. Här hade alla mätetal en decimal. Och regeln var att då ska även omkretsen, alltså det beräknade värdet där, anges med noggrannheten en decimal. Nu har vi multiplicerat två stycken mätetal och då ser regeln annorlunda ut. Då tittar vi på antalet värdesiffror istället i alla mätetal. Och här ser vi två värdesiffror i både bredden, eller basen, och två värdesiffror i höjden. Och då är regeln att även arean ska ha två värdesiffror. Alltså ska vi avrunda det här beräknade värdet till, ja, vi har en sexa där och då måste vi avrunda uppåt. Alltså avrundar vi det här till 46 kvadratcentimeter. Skillnaden är då att här utför vi additioner. Och det beräknade värdet då ska avrundas så att vi har lika många decimaler här. Så här är antalet decimaler i mätetalen som avgör noggrannheten i den beräknade omkretsen. Medan här utför vi en multiplikation. Och då är det istället antalet värdesiffror. I mätetalen som avgör noggrannheten i det beräknade värdet. Två värdesiffror och då ska vi ha två värdesiffror även i arean där. Vi ska titta på några tillämpningar där och då tar vi parallelogrammet. I ett parallelogram så är motstående sidor lika långa. Så den sidan är lika lång som den. Här har man nu däremot betecknat höjden hos det här parallelogrammet. Det är den som är intressant när vi beräknar arean. Och det kan man se eftersom om vi flyttar den där biten hit bort så får vi en rektangel där den ena sidan som jag kallar för bas och den andra sidan är höjd. Då ser vi att vi har en rektangel där vi kan beräkna arean hos den här rektangeln på samma sätt som vi gjorde för den rektangeln.
När vi beräknar parallellogrammets area så tar vi alltså parallellogrammets bas gånger parallellogrammets höjd, där höjden är då längden hos den här sträckan, där vi har 90 grader där. Arean blir då 4,5 cm gånger 2,8 cm. Tar vi 4,5 gånger 2,8 så är det lika med 2,6 och enheten blir kvadratcentimeter eftersom det är en area som vi beräknar. Men nu måste vi återigen då titta på antalet värdesiffror som mätetalen har. Och här har vi två värdesiffror och där har vi två värdesiffror. Och då ska vi också avrunda det här till två stycken värdesiffror. Så nu måste vi avrunda arean till 13 kvadratcentimeter. Eftersom vi har en sexa där så avrundar vi tvåan uppåt. Vi tar ett annat sista exempel och i det här fallet så har vi ett parallellogram där man från början vet att höjden är 5,4 cm. Och så får man reda på att arean är 23,1 kvadratcentimeter. Om vi nu vill veta basen där, ja, då kan vi ta arean och så delar vi det med höjden. Och arean är 23,1 kvadratcentimeter. Höjden är 5,4 cm. Och då har jag utgått ifrån det här sambandet. Om vi nu tar 23,1 och delar med 5,4 så får vi 4,277 och så fortsätter det en oändlig decimalutveckling. Enheten på basen där är ju centimeter. Men då ser vi återigen att det här måste avrundas. Och nu gäller exakt samma regel som vid multiplikation. Det vill säga vid division gäller att antalet värdesiffror i mätetalen avgör avrundningen. Och det tal som har minst antal värdesiffror är ju nämnaren där som har två värdesiffror. Då ska även det beräknade värdet där innehålla två värdesiffror. Så nu ska vi ha 4,27 och då ser vi att det är en sjua där och då avrundas tvåan uppåt. Alltså är basen ungefär 4,3 cm. Så sammanfattningsvis kan vi säga att jag ska säga också att det här är en division. Och vid en division så gäller samma avrundningsregel som vid en multiplikation. Det vill säga att värdesiffrorna bestämmer antalet värdesiffror i svaret. Så det vi kan se är att när vi beräknar arean så tittar vi på antalet värdesiffror i mätetalen. Det mätetal som har minst antal värdesiffror bestämmer hur många värdesiffror svaret ska ha. Medan när vi tittade på omkretsen då utförde vi additioner. Och då är det istället decimalerna. Och det mätetal som har minst antal decimaler som bestämmer hur många decimaler omkretsen ska ha.